Ja, här har vi Nämforsen i all sin glans. Ångermanland älven kastar sig utåt, neråt, som en resa till havet. Ja. Nej, han hade inget att säga. Det är många som reagerar så. Man blir liksom stum och hänförd. Man har inte ord för det man ser. Har du fortfarande inga ord? Jo då, det är hänförande, bedårande, brusande, susande. Ja, vi fortsätter vår vandring neråt mot hällristningarna här.